kommer skapa pojkbandshistoria ikväll. Men du gör så att Lillqvist blir nervös. Du ser som att jag ska kräkas. En stor applåd för Bruce! Suger! Mitt stenhårda sexpack och jag slutar. Jag slutar också. Brorsan tänker hänga solo. YOLO. Jag har förstört allting. Visst. Va? Oh, hej. Är allt bra? Du ler och gråter på samma gång. Det ser inte helt avslappnat ut. Ja, det har jag nog rätt till. Oh! Oh, Lillqvisten! Jag är John Dory, Kvists storebror. Va? Före detta, bro. Oh, drama! Hit med popcorn! Au! En bror är en vän som aldrig försvinner. Det starkaste bandet i världen. Jag skulle älska att ha ett syskon att få sjunga med. Kolla in era gamla scenkläder. Axelvaddar, snäckhalsband, givkostermer. Jag frågar om hans permanent. Ah, titta vad gullig du var. Jag älskar det. Det var modernt. Tragiskt. Visst, vår bror är tillfångatagen, instängd i diamantfängelse. Och det finns bara en sak som har kraft nog för att krossa diamanten. Den perfekta stämsångsmagin. Ska verkligen en barnunge köra? Jag har skaffat ett övningskörningstillstånd. Vem är vuxen i McManus? Den viktiga frågan är du en kallare? Hillgaming! Vi letar bara efter vår bror! Åh, herregud, hallå! Jag heter Viva! Det är så fantastiskt att få träffa andra troll! Fixade du just mitt hår? Varsågod, det blir skitsnyggt. Jag älskar det! Heter din pappa Kung Peppy? Ja... Poppy, jag är din syster! Min vad? Wow. Hallå, jag är den enda här utan borttappade syskon. Vi måste sätta ihop bandet igen och lyckas med den perfekta stämsångsmagin. You're all I ever wanted. Fortfarande. Din tid som stjärna verkar inte vara över. Vi ska fira med milkshake. Woo! Är det så här folk känner när de träffar mig? Ja. All right.